Hallå där, idag tar vi ett kliv tillbaka i tiden till 2000 och ett av våra trafikmagasin. På den tiden var det jättepopulärt att importera sin egen bil. Man kunde tjäna 30-40 000 kronor och kanske mer på direktimport. Och vi ska visa vad som var väldigt populärt den gången. Så besökte jag Detroit för att titta på de nya bilarna därifrån. Nya bilen som var en buss. Och hade sålt faktiskt föregångaren i 10 miljoner exemplar. Ja, vad kan det handla om, tro? Och Staffan, han testar en japansk bil som vill vara en BMW. Men frågan är, lever den upp till de värsta konkurrenterna? Och så besöker vi Ugglerum i Småland. Där bygger man sina egna bilar, sportbilar, hemma i garaget för en kostnad av mindre än 50 000. Klart intressant. Nu kör vi det här. Välkomna till programmet där vi tipsar hur du kan göra ditt bilägande billigare. Japp, för idag så ska vi visa hur du kan tjäna 30 000 eller kanske ännu mer när du köper en ny bil. Och så hälsar vi på ett gäng bilbyggare i Småland. Och så ska jag besöka det allra hemligaste hos en av biljättarna i Detroit och titta på morgondagens minibussar. Och så förstås en biltest. En Toyota som egentligen vill vara en BMW. Är det en lyckad ambition eller blir det bara ett pinsamt magplask? Se testet på Toyota Avensis. Ja, Toyota eller BMW, det återstår att se. Privatimporten av personbilar har ökat kraftigt de senaste åren. I fjol var det över 40 000 bilar som togs in av privatpersoner. Och det är inte så konstigt. Du kan nämligen spara stora pengar på att köpa en ny bil någon annanstans än i Sverige. Köpenhamn, Tivolis förlovade hemmet. Hit åker många för att semestra och äta om och gott. Men hit kan man också åka för att göra riktigt bra bilaffärer. I Danmark har man ungefär 200% skatt på nya bilar. Vilket gör att biltillverkarna måste hålla ner grundpriserna för att kunna sälja något överhuvudtaget. Men om jag som svensk vill köpa en bil här, då betalar inte jag den skatten utan då betalar jag svensk moms på 25%. Vilket gör att jag kan spara mellan 20-30 000 på ny bil, ja i vissa fall ännu mer. Först måste man ju hitta en återförsäljare till den bil man vill köpa och där kan internet vara ett väldigt bra hjälpmedel. På www.autoguide.se kan man hitta adresser till återförsäljare i hela Europa. Det man bör tänka på är att danska bilar skiljer sig lite från de svenska. Till exempel kan man räkna med att det inte är standard med elvärmesits och stålkastarengöring. Och så kan det vara olikheter i värmepaket och strömförsörjningen också. Så det gäller att fråga så man vet precis vad det är man beställer för någonting. Och när det gäller priset, ja då ska man ju förstås prata med flera återförsäljare så man vet att man får så bra pris som möjligt. Ett problem man kan ställa sig för det är att de inte vill sälja någon bil till dig. Eller att de höjer priset på bilen bara för att du är från Sverige. Men så får de inte göra. Då kan du anmäla dem till EU-kommissionen. För de får faktiskt inte diskriminera dig för att du kommer från ett annat land. Men så kommer den äntligen dagen när du ska hämta din sprillans nya bil. Och då är det några saker du måste tänka på. Det första är COC-intyget. Det är ett europeiskt typintyg som du måste ha för att kunna besiktiga bilen i Sverige. Så måste du ha en exportförsäkring och en exportskylt för att få köra bilen i Danmark. Och det här får du av den danska handlaren. Det kostar 3000 danska ungefär. Sen är det bara att sätta sig i bilen och köra till Sverige. För att få köra med bilen i Sverige så måste du ha svensk trafikförsäkring och det får du ordna med ditt försäkringsbolag innan du åker ner och hämtar bilen. Det går också att ordna i tullen men då blir det mycket dyrare.
Då återstår det bara att åka hem och betala momsen, betala skrotningspremien på 700 kronor, betala vägtrafikskatten och så registreringsbesiktningen. Och det kan vara bra att ha beställt den i förväg för det kan vara ganska långa köer. Men innan jag får fortsätta hem på de svenska vägarna så måste jag in på tullen och köpa interimskyltar. Sen när alla avgifter är betalda och besiktningen är godkänd, då kommer de riktiga skyltarna på posten inom ett par veckor. Det var väl inte så svårt det där. Och med tanke på att man kan tjäna en 30 000 kronor på affären så är det ju väl värt mödan, eller hur? Okej, vi tar det en gång till. Använd internet för att få kontakt med återförsäljare. www.autoguide.se är ett bra exempel. Och ta reda på hur bilen är utrustad så du vet vad det är du beställer. Och vad är det som kostar då? Jo, först är det 3 000 danska kronor för COC-intyget, exportskyltarna och exportförsäkringen. Sen är det förstås 25% moms. Och så är det registreringsbesiktningen, skrotningspremien och interimskyltarna som tillsammans kostar knappt 1400 kronor. Sen är det bara att köra. Ja, det här verkar ju enkelt. Men är det verkligen det? Ja, det är det faktiskt. Men man får ju lägga ner en del tid på att söka information, som sagt. Hur blev du som svensk mottagen i Danmark? Det där är lite olika. Den handlaren jag var till, han var ju väldigt tillmötesgående, medan en annan, han vägrade nästan släppa in mig. Varför det? De är ju rädda för att om exporten blir för stor så förlorar de sin eftermarknad. Och så är de också rädda för att tillverkarna ska börja höja grundpriserna och då får de sälja mindre. Så de vill ju inte gärna göra reklam för att exportera. Så att de såg mig helt enkelt som ett hot mot deras verksamhet. Det här handlar ju om att köpa ny bil i Danmark. Finns det inte någon hake med det? Jo, det finns en hake. Det är att man som privatimportör är ansvarig för funktionen av avgasreningen. Om avgasreningen går sönder så får man stå för det själv. En svensk såld bil har ju 5 år eller 8000 mils garanti. Och sen är det också försäkring. Försäkringsbolagen ställer krav på om man köper en stor och dyr bil att man måste till exempel ha startspärr och registreringsnumret ingraverat på samtliga rutor. Hör du till de som funderar på att byta bort kombin mot en minibuss? Då är du inte ensam. Enbart Chrysler har tillverkat nära 10 miljoner av populära Voyager. Karl Ingmar, han har kollat in hur morgondagens minibussar från Detroit kommer att se ut. Men stoppet då, hur var det började? Only Plymouth gives you a 5-year or 50,000 mile protection plan. Front wheel drive Plymouth Voyager, the magic wagon. Jo, det var tidigt 80-tal som Chrysler Plymouth presenterade den första minibussen. Fortfarande rullar miljontals Voyager, lika slitstarka och populära som gamla Volvo-bilar. Efter 10 år var modellen hopplöst ute och generation 2 med rundare former gjorde entré. Framtoningen som bullrig buss byttes mot komfort och lyx. Och säkerheten var i topp, om man skulle tro reklamen. I saw the trailer begin to sway, and I said he's gonna lose it. And he did. It crashed. I spun around. Men vi vet bättre, för minibussarna klarar inte alltid krockar så bra. Och svenska olyckor visar att de är sköra som äggskal om krocken tar på fel ställe. Kanske har framgångarna varit så stora att man prutat bort en del av säkerheten. Bilarna säljer ändå, tycks man resonera. Vad Chrysler är känt för är knappast säkra bilar utan formgivning i världsklass. Och konkurrensen från stadsjeeparna ska man möta med ett helt nytt koncept för Voyager. This vehicle provides an alternative to a sport utility vehicle because unlike a sport utility which is designed to function well off-road, this vehicle is designed for on-road capability. One of the biggest problems with SUVs is of course their ability to tip over in an emergency maneuver, and this vehicle would provide handling stability similar to a sports sedan. Prestanda och hästkrafter i klass med de brutalare sportbilarna med plats för 6 åkande och bagage. Ja, så ser den ut, Voyager RT. Designfolket har försökt att skapa en Dodge Viper som familjebuss. Den här finns bara i ett enda exemplar, en konceptmodell, men man pratar redan om serieproduktion.
automatlåda, ja visst, och Tiptronic-växling à la Porsche. Ingen långsoffa där bak, nej, det är rent av lite Mersa-känsla över fåtöljerna. Och lastutrymmet ska klara en motorcykel eller veckans behov av hamburgare och pommes frites kanske. 3,5 liters sexan från Chrysler 300M ger ett krafttillskott som inte skäms för sig. Sänkt och förstyvat chassi gör att de 230 hästarna verkligen kommer till sin rätt. Men räcker det här för att dra kunder från bästsäljare som Jeep Cherokee, Nissan X-Terra, för att inte tala om BMW och Mercedes? Mercedes äger ju förresten Chrysler. Ja, på Chrysler blir man närmast lite förnärmade när jag frågar om nästa generation minivans skulle vara Mercedes-inspirerade. A Mercedes? Definitely, I don't think it wants to be a Mercedes. I think it wants to be the Viper of minivans. Witness the emergence of a revolutionary automotive idea. It takes the place of a luxury car, a sporty car, an economy car, a station wagon, and a van. It is called Caravan. Dodge Caravan. Ja, att bilbranschen tar till överord ibland, det vet vi. Men när man redan 84 kallade minibussen för en revolutionerande idé, så var det ingen överdrift, det vet vi idag. Rondellerna har ökat säkerheten avsevärt. Just nu satsas hårt på rondellbyggen och en studie visar nu att rondellen är till och med säkrare än en planskild korsning. Som exempel kan nämnas att inte en enda person har dödats i en rondell de senaste 50 åren. De nya däcken med så kallade lättviktsdubb har bidragit till att slitaget på våra vägar har minskat markant under 90-talet. Resultatet är att material och energi sparas och att miljön för trafikanterna har blivit bättre. 300 bilägare utrustas nu med rattkrycka. Ja, i ett parkeringsgarage i Göteborg är det nu verklighet. Garaget har varit hårt drabbat av bilstölder, varför polisen och fastighetsägaren nu gått samman i ett projekt som ska hålla tjuvarna borta. Rattkryckan, ja, den får bilägarna köpa billigt efter projekttidens utgång. En stor opinion i USA vill förbjuda bilförare att tala i mobiltelefon. Sedan ett litet barn dog i en krock med en bil där föraren talade i telefon så har debatten gått hög. Och just nu så behandlas förslag om mobiltelefonförbud i flera amerikanska stater. Akta er för Glenn Miller i trafiken. Glenn Millers In the Mood har på testförare nämligen visat sig öka trycket på gaspedalen. Likaså får vikingarnas Dina blå ögon oss att köra fortare. Testförarna visade också klara tecken på irritation när det spelades improvisationsjazz. Allt enligt en doktorsavhandling som läggs fram i vår. Nu syns också ett litet ljus i tunneln när det gäller bensinpriserna. Källor inom OPEC, de oljeproducerande länderna, säger att råoljeproduktionen kommer att öka. Och därmed så sänks bensinpriserna på sikt. Och vi kan ju alltid hoppas att det stämmer den här gången. Ett år efter att Europas motorjournalister har utsett Ford Focus till årets bil så får modellen nu samma utmärkelse i USA. Det är första gången som samma bil utses på båda kontinenterna. I USA så konkurrerade Focus med Audi TT och Lincoln LS om titeln. 2 sekunder, ja, så skrämmande kort tid tar det att bryta sig in i en Hyundai Atos. Därmed så toppar Atos en listan över de 5 sämsta bilarna när det gäller inbrottsskydd. På 4 sekunder tar man sig in i Mitsubishi Karisma GLS. Därefter följer Volvo S och V40 med 10 sekunder och Renault Clio SI med 11 sekunder och Ford Mondeo med 13 sekunder. Toyota hör väl inte till de där bilmärkena som får att vattnas i munnen på bilentusiasten direkt. Men däremot så är Toyota-bilarna av tradition nästan kusligt pålitliga och driftsäkra. Men den här modellen, Avensis, är en marknadsför som en riktigt kul körmaskin som ska kombinera den här berömda Toyota-tillförlitligheten med äkta körglädje och ett överkomligt pris. En intressant målsättning, eller hur? Frågan är väl bara hur det fungerar i praktiken. Ja men visst, upp till bevis bara. Full gas mot undanmanöverprovet. Nej då, men 65 gott och väl. Och det gick väl hyggligt, men det känns att bilen är mjuk i hullet. Och då är det alltid intressant att se hur det går med full last. In med blysäckar och folk och så prövar vi igen i 65 km.
Vad händer? Jo, bakvagnen tappar taget och du vill till att vara kvick med ratten för att parera sladden. Och returen, ja, den blir förstås giftigare ändå. Det är dessvärre enkelt att slå en strike bland konerna med Avensis. Men i nästa moment gör bilen succé. Fjädringskomforten är utmärkt. Hjulen rullar bekvämt över guppen utan vare sig oljud eller vibrationer. Hjulställen sitter nämligen monterade i separata hjälpramar, vilket effektivt isolerar bort stötar, buller och bång. Hoppsan, här var det skitigt värre, men det spelar väl mindre roll, för det här är en kanonmotor med både bottendrag och en uppiggande snärt på höga varv. Och framförallt så går den så tyst och mjukt att man gärna tar till den där gamla symaskinsklyschan. Fast det blir fel, för Toyota tillverkade faktiskt vävmaskiner från början. Ingenting annat. 128 hästar, säger broschyren. Mer, säger vi, eftersom nästan 10% alltid försvinner på väg ut till drivhjulen. Och accelerationen är väl ungefär som man har rätt att begära. Knappast hårresande, men ändå fullt tillräcklig. Maxbroms från 100 km i timmen. Låsningsfritt system är förstås standard, men bettet kunde varit kraftigare. 44 meter, ett par meter för mycket. Design, det är väl mest en smaksak. Är Avensis elegant och återhållsam eller blek och ointressant? Välj själv. Men tittar man på bakparti och taklinje så syns det kanske lite för tydligt att Toyotas formgivare är duktigt BMW-bitna. Även i profil har Avensis diskreta men samtidigt spänstiga linjer. Det kan man nu inte säga om inredningen, för här har fantasin trytit och det ser så där plastigt ut som det ofta gör i japanska bilar. Bakom den ställbara ratten är det rakt, enkelt och okomplicerat. Panelerna till höger i äkta fuskträ är standard i 2-litersversionen. Avensis är en av de rymligare bilarna i klassen och det kommer även baksätesåkarna till godo. Bra benutrymme och så finns ju finesser som mittarmstöd med inbyggda mugghållare. Jo, jag tackar. Och så trepunktsbälte med nackskydd på alla platser. Bagagerummet är medelstort, men luckans öppning är onödigt liten. Hur var det nu med den här körglädjen som Toyota skryter om i marknadsföringen? Tja, körglädje är ju ett sällsynt töjbart och luddigt begrepp. Men om man lägger in aspekter som smidighet och lättkörhet så är Avensis en av de körgladaste bilarna som finns. Men om man laddar uttrycket körglädje med mer traditionella värden som vägkänsla, styrprecision och kommunikation, ja, då är det här inte världens roligaste bil. Men som sagt, mycket tyst, mycket bekväm och allmänt trivsam är den. Bränsleekonomin är väl någorlunda. 0,86 i snitt är i alla fall lägre än många andra bilar i klassen. Och bilekonomin i övrigt ter sig ljus som en svetslåga. För numera är det ordentligt drag kring Toyota-bilarna och de blir sällan stående länge i begagnathallarna. Det är naturligtvis den enastående driftsäkerheten, den här hett eftertraktade krångelfriheten som slagit igenom på allvar. Toyota ligger ständigt i topp i tillförlitlighetsundersökningar världen över. Så trots ett relativt högt inköpspris så lär totalekonomin bli sund. Till det bidrar även reservdelspriserna. Det är en myt att alla japanska bilar har dyra delar. Tvärtom ligger Toyota riktigt bra till och servicekostnaderna inte heller något att gnälla över. Vad gäller säkerhet är Toyota det japanska märke som kommit längst. Och det märks i Avensis som klarar Euro NCAP-provet och vars utrustning utan vidare matchar varje konkurrent. Dubbla krockkuddar varav den högra är urkopplingsbar och sidokuddar är exempelvis standard. För att få en värdemätare på biltillverkarnas miljötänkande så mäter vi hur avgasreningen fungerar. Ett avslöjande prov som vi gör med alla testbilar. Vår körcykel är lite tuffare än EU-normen eftersom vi är övertygade om att motoreffekten faktiskt används ibland. Och enligt våra mätningar så fungerar Avensis avgasrening något sämre än snittet. Så när som på avsaknaden av vagnskada så är garantierna strålande. 12 års rostskydd och 3 års nybilsgaranti. Även utrustningen är generös, för 2-litersmodellen har det mesta i prylväg som standard, inklusive klimatanläggning. Att Avensis är en bra bil, det har förmodligen framgått. Men hur gick kombinationen? Blev det driftsäkerhet och underhållning i samma förpackning? Nej, någon japansk BMW-kopia eller någon renodlad körmaskin, det är det här definitivt inte.
Det visas ju redan i undanmanöverprovet där Avensis klappar igenom ganska kapitalt med full last. Det här är snarare en fråga om en komfortinriktad mjukisbil och det är ingen fel i det. Tvärtom så är Toyota Avensis ett av de bättre alternativen i sin klass med sin mycket tysta och bekväma gång, den smidiga mekaniken och den fina kvaliteten. Den kunde kanske till och med ha varit klassledare om den hade uppfört sig lite bättre i en kritisk undanmanöver. En trea i trafik där just den här sladdbenägenheten med full last drar ner betyget, men toppbetyg i teknik tack vare smidig och högkvalitativ mekanik. Totalt 20 rattar, det är lika många som genomgående duktiga men mycket dyra BMW 318. 20 rattar har också Saab 9-3 med sina godmodiga och konsekventa vägegenskaper och fina komfort. Att använda bilbältet är inte självklart. Men nu kommer ett system som ska göra det svårt att skylla på glömska. Det är Vägverket och försäkringsbranschen som försöker övertyga EU om att en bältespåminnare behövs i nya bilar. En röd punkt visar vem i bilen som är obältad. Och ju högre hastighet, desto mer störande och påträngande blir den här ljudsignalen. 7000 liv per år skulle sparas i Europa om alla använde bälte i bil. I förra programmet testade vi nya Volvo V70 som fick bra betyg bland annat tack vare seriöst miljötänkande. Nu har vi också hunnit köra bilen i testlabbet och det bekräftas att Volvo numera ligger långt framme i miljöarbetet. Avgasmätningarna visade nämligen att V70 har en sällsynt effektiv avgasrening. Miljöindex 94 kan jämföras med klart sämre 118 för Volvo S70 med GLT-motorn. Också de närmaste konkurrenterna får sämre miljöbetyg. Audi A6 har 119 och Saab 9-5 med 2,3 liters motor index 114. Smutsgrisen i klassen är BMW 528 med bottenbetyget 147. Så här ser Ford Escape ut, en ny utmanare i den allt mer populära terrängbilsklassen Sport Utility Vehicle. Den fyrhjulsdrivna SUV:en presenterades på Detroitmässan i januari och kommer med två motoralternativ. Antingen en 2 liters 4 på 130 hästkrafter eller en 3 liters V6 på 200 hästar. Närmaste konkurrenterna Honda CR-V eller Land Rover Freelander får dock leva ostört ett tag till eftersom Ford Escape inte kommer till Sverige förrän om tidigast ett år. Det finns de som vågar göra verklighet av sina drömmar, som inte ryggar för tusentals timmar i kalla garage eller för att leta delar på skroten. Allt för att förverkliga en pojkdröm. Har du hört talas om Ester? Ja, Ester från Ugglerum. Här kommer hon. Det är namnet på en hemmabyggd sportbil, byggd i Ugglerum utanför Kalmar. Jag har kört mot lite andra bilar, det finns inte mycket som hänger med när det börjar svänga. Men det bär ju väg bra, det gör det. Ja, accelerationen är imponerande. 0 till 100 km i timman på 4 sekunder. Tjänstevikten dryga 600 kilo, motorn på 100 hästar och mycket däck går det åt. Är det helt galen? Nej, det här är rätt kul faktiskt. Nu är det ju mest bus. Men på tävlingsbanan får man inte göra så här. Då får man ta det lite lugnare. Men annars är det riktigt roligt det här. Du gillar att leka? Ja, det är skoj med bilar. Det är det. Förebilden till Ester är en engelsk sportbil. Lotus 7 från 50-talet. Men det här är småländska hemmabyggen, godkända av Svensk Bilprovning så det är fritt fram att köra på allmän väg. Men det ska erkännas. Ester är lite törstig. Hon drar uppåt 5 liter milen till fullt gaspådrag. Runt 1000 arbetstimmar tar det att bygga sig en Ester. Ja, namnet Ester kommer från en kaxig bulldog i grannskapet. Och det är alltså hemma i Lasse Svenssons garage i Ugglerum utanför Kalmar som bilarna skruvas ihop av ett gäng gamla kompisar
Där ska man ha någonting som är konkurrenskraftigt och inte kostar en halv miljon, så är det här ett lämpligt alternativ. Man kan faktiskt bygga en sån här för runt 50 000 då, och det tycker vi är billigt för en sportvagn med de vägegenskaper och den prestanda som finns. Delarna till bilarna, ja, de hittar man på skroten. En Volvo-motor kan duga, kanske växellåda och bakaxel ifrån Ford. Man tar vad man har. Och så en dag så står hon där, blank och fin. Totalt har gänget byggt 15 kompletta ST-bilar. Inte för att sälja och tjäna grova pengar. Nej, bilarna de går mest till kompisar och allt mekande sker på fritid. Man behöver kunna lite av varje. Lite baskunskaper måste man ju ha om bilar ju i allmänhet egentligen. Men våra kunskaper är inte så stora egentligen, utan vi har ju ett brinnande intresse för detta. Entusiasmen är ju större än kunskapen egentligen. Ja, originalet Lotus 7 har vi ju kört på bana i England, men de här bilarna verkar ju minst lika pigga. Ja, men vad kan man vänta sig av ett gäng entusiastiska smålänningar? Ja, spara pengar på att köpa bilen i Danmark har det handlat om idag. Fortsätt höra av er till redaktionen med tips och förslag på sånt ni tycker att vi ska ta upp i Trafikmagasinet framöver. Ja, och adresser och faxnummer till redaktionen, det kommer om en liten stund. Tack och hej. Hej då. Hallå där, gillar du det här klippet och ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag.